Välkommen in till en av årets absolut tuffaste provkörningar. Jag finner mig en Volkswagen-buss, en Volkswagen typ 2 alltså. Den här är från 1954 och den är helt orenoverad. 1954 så beställde Sveriges biodlares producentförening 7-8 stycken bussar som skulle fördela ut i Mellansverige just för att samla in honung. Och en av de här har överlevt. Och 1963 då så kom den här ut på konkursbo. Och då köpte ägaren som har haft den fram till dagens datum den här bilen. Och använde den för att köra skräp. Den är helt orenoverad. Det är originalmotorn kvar. Vi har tittat motornumret. Det är samma som den här fabriken med. Under till. Den är som ny. Det finns inte en rostslagning någonstans. Men det absolut bästa, det är på sidan av bilen. Trots att den användes på en bensinmack för att köra lite skräp och sånt där under hela sitt liv, så är originalreklamen kvar. Den handmålade reklamen från 50-talet med just Sveriges biodlars producentförening. Den går fantastiskt bra. Vi tar och kör här nu. Jag försöker öka farten lite. Jag klickar i fyran här så den fungerar också. Ja, det är som en ny bil. Det är fantastiskt. Och vi kör, ja, man kör 50 här utan några som helst problem. Och det går väldigt, väldigt bra. Det är klassiskt, man sitter ju väldigt upprätt i de här bilarna. Vi har en krockzon på 4,5 mikrometer ungefär framför oss. Ja, det, om man har fått möjlighet att åka med eller provköra en sån här någon, så märker man det. Det är bara en decimeter fram till rutan, sen slutar bilen. Det är ganska rymligt här fram. Man har en stor bänk för det också. Kanske, ja, om inte världens, men en av världens mest långslaga växellådor. Här borta är trean, här är ettan och så tvåan någonstans, den är i bagaget. Och så har du ett backväxel någonstans där mitt högra knä sitter. Så att, ja, det är lite svårkört. Men det är väldigt, väldigt roligt för att prova den här bilen. Just för att den är så orörd. Den har fått lite bättringslack här och där. Men i stort sett så är det originallacken. Och här på insidan, det är också den här gråa originallacken från, ja, från fabriken. På den här tiden, 1954, då byggdes ju fortfarande Volkswagen-transporterna, eller typ 2-orna, i Wolfsburg. Och inte den nya fabriken när de flyttade senare i Hannover. Så att det är ett väldigt original det här, får man säga. Ja, det är smått otroligt att den här bilen har överlevt i dagens datum. Men nästan alla andra Volkswagen typ 2 har ju antingen skrotats för länge sedan eller ja, renoverats i nyskick eller bättre. Men den här är så genuin, den är nästan som den bara rullar ut fabriken och motor. Vill du läsa historien om den här typ 2 och hur den är att köra om vi kommer fram för övrigt? Det kan du läsa om i nya numret av Klassiker. Jag måste kolla där, jag kollar på skärmen.